Tja! Tja! Alla oss så jag vill liksom inte störa det här. Alla är liksom helt inne i... Det är väldigt focus mode alltså. CS. Jaha, vad är det här då? Wildmikes. Fine food and tools from the forest. Spoon carving and maple sugar. Jag vet inte, står det heroiskt? Jag skojar. Jag har han kollat lite. Jo, jag vet. Okej. So I think really that decision's up to you guys, seeing how far you want to press on into this competition. So I'd like to see you go further, because Cologne, we got to this point and we stopped. I think we need to advance forward. Jag har ju faktiskt en anledning till att jag körde på Q, för att när jag började för 99, då fanns det inte freeze time. Så det var skitviktigt att köpa fort. Och han som visade mig CS, han bara, alltså om du har köpknappen nära siffrorna så köper du snabbare. Jag bara, fy fan vad smart. Så när jag kört det sen dess. Alltså vissa grejer då, det sjuka var ju. Alltså jag tror att jag kan köpa snabbare än dig, men jag har BMW. Ja, alltså jag använder på min bil. Ja, det är jättegivet att det här är logiskt någonstans. Men jag kan köpa på Q. Alltså jag smällde ju sönder Brollands one-way här. Jag fick ju one-way jag tittade, jag bara, aha. Det var inte ett bra warming, så i hela tiden. Nej, jag såg inte ett skit på matchen alltså. Jag såg på dem att han gillar att stå där. Ja, vi är bättre sidan än heroic. Det var flippen. Nej. Vänta, det är bättre sidan än heroic. Det är samma som när Ens hade högre sidan då. Ja, Mikael, du kommer aldrig släppa det va? Jag hörde dig säga det att Ens hade högre sidan 40 gånger nu. Ja. Ja, så efter. Fan hade de högre sidan oss, Hampus? De har aldrig varit högre rank än oss. Jodan. Vad fan är Peddobear? Jag har 19. Vad fan är det här? Varför är Peddobear det? Jag har ingen aning. Det är skin, det är Sametinget. Ja, det här är den jävla Dragon Ball duden. Dragon Ball duden alltså. Värma upp thermosprayen lite. Så den är svår, alltså. Men den sitter ju med något. Det är bra insta med dotten fortfarande alltså. Update on the dot. Update on the dot. It's working very good. Very nice. Det är han som är djur. Va? Det är han som är djur. Ja. Det var Vertigo Gang Train Overpass. Vertigo Gang Train Overpass. Mm. Kan du länka den till mig? Länka den, Björn. Vad sa du? Länka den. Ja, kan man göra? Jag gör det i helst. Kom igen nu, jag lägger! Han går mot bombstället! Alltså, du bara repeatar allting. Alltså, vem fan har gjort det här? I think you belong here. Now enforce that. Make sure heroic know you belong here. And the rest of the world. Yep. Boom! Oh, kul! Vakna upp och starta alltså. Ja, jag vinner första karta. Vi har aldrig gjort den första kartan, han bara... Ja, men jag fick faktiskt facts. Det står att Fnatic var det sämsta personlaget, inte vi. I 2020 tror jag det står alltså. Ja, så vi är i mitten på personlaget. De hade 44,6% win rate. Ja, men grejen är, det är ju inte så... Då vinner de ju typ hälften. Ja. Ja. Och de alltså, är sämst. Men vi ligger ju lite... Vad ligger vi på? 45? Vi är typ mitten, vi är typ 50. Oh, Jävlar vilket fink. Alltså jag tror dock, alltså ända sedan vi skaffar dotten så blir det fler pickor. Får man är nuts på pickor med dotten alltså. Så jag kommer slå ihjäl honom alltså. Nej, gör så också dotten man är nuts. Alltså dotten är... Slakta Simon alla tiden. Kör man USB dot så är man nuts. Abobrorsan! Bam! Då kör vi direkt från början då. De kör, de håller mig. Måste täcka. Släpp det där. Många danger. Nice. Alla där, typ. Nice. Båda, båda, båda danger. Jag går på vänster. Kan vi hoppa igenom och platta? Jag går på vänster. Ska jag se över? Ramp. Smaka det. Jag kommer inte in i mig. Chilla. Nice!
Bra. Amen. Nice. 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 Empenia dottern alltså. Fick. Fresh and Bellobby. Nice. Bra spelat. Bra spelat. Nice. Stopp sen. Stopp sen. Nice. Kan jag tillbaka på 6:an och tycker bara fjärran. Stopp sen. Stopp sen. 2. 2 stopp sen. Ah, synkar. Fuck alltså. Var nära. Bra koll till. Ja, vi vrider oss om här, kom. Är det fucking bara... Working one, här? Ja, precis. Det är tillräckligt för att vinna halvan. Ja, precis. De har inte minst lika, alltså. Och så kör vi bara fucking på oss hela tiden. Ja, men det är bara fan en lockdown, alltså. Yeah. Det är skönt, vi behöver inte... Vet vad vi inte behöver diskutera? Vad vi ska på Echos. Vi kommer aldrig kunna köra Echos. Men alltså, kan vi köpa oss igel? Alla får ett one shot varje runda. Det är när vi ska tänka på att vinna pickar, alltså. Vinner vi pickar så är vi fan indie game, alltså. Visst, ja. Första pickan vi vinner idag. Nej, vad nära. Det var bara för att ni vill spela opera. Först. Låt mig. Livvattnet. Default. Nice! Test. Grym! Såja. Sön. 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 Nice. Vi tar... En bra spelare. Bra roll. The direction we want to go and think what we're doing is working. I don't think, I know what we're doing is working. So, good job from all of you. And I think you really learned some very valuable lessons these last four matches. Yeah. So keep them in the back pocket. Really enjoy working with you all. It's been good. Likewise. Boom. Till grejen att vi har lärt oss det här väntet som... Jag står här med Nipp Oliver. Vi torskar precis mot Heroic. Vad tyckte du om matchen? Ja, han såg det att han var väldigt, väldigt besviken. Så tillbaks till dig nu, Robin. Ingen kommentar.